kompisar, välkomna tillbaka till en ny Roblox-video här på kanalen. Och välkomna till Captain Amys lyxvilla, lyxmansion till och med. Hörrni, ni som har sett första episoden vet vad det är vi håller på med här. Det är att bygga våran alldeles lilla koja. Jag ska inte säga att det är någon märkvärdig, titta på det. Det är inte alls stort och mäktigt och högt i tak och dyrt, ingenting sånt. Nej, absolut inte. Jo, vi höll ju på att bygga klart allt det här. Vi har lite kvar, som ni ser, hål i taket. Vi har ju våra rum här borta som vi inte riktigt är färdiga med. Men ett som är färdigt, det är bion. Åh, det är så nice. För då kan man verkligen ta det lugnt och sitta och titta på film. Och där har vi till och med fixat ett tak. Men det vi behöver göra nu, det är att fixa sovrum nummer 2. För första sovrummet är nästan klart. Det går att sova där det finns tak i alla fall. Så jag känner att vi behöver lägga fokus på det här sovrummet. Man kanske vill byta sovrum ibland, jag vet inte. Eller om det är gästsovrum, det visar sig. Men i alla fall, vi behöver ju som sagt smälla på tak. Det är det viktigaste. Vi kan väl kosta på oss lite lysen också, bara för att... Canopy, det vet jag faktiskt inte ens vad det är. Det får vi se nu. Ah, det är sån här. Någon form av typ soltaks... mokafjong, som jag brukar säga. Men nu hörni, ska vi se. Vad har vi kvar att göra? Vi har ju källaren, det vet vi om. Den extremt dyra... ja... Jag vet inte riktigt vad som är där nere, men det känns som att det är alla våra hemligheter och våra kära skatter som hålls hemliga där nere, ska jag säga. Staircase. Åh, vi har en våning till! Vi går upp på våning nummer 3 och kollar om den är billigare än basement. Det känns så, dock så är det väl som så att det är inte jättebilligt, det ska jag inte säga, men det är billigare tror jag. Så min tanke, det är ju som vanligt att vi börjar med lite väggar, med lite fönster. Ja, det är lite laggigt. Okej, okay. Och så tar vi tak också. Så, oh, vad mycket tak vi fick för pengarna. Väggarna kostar 43 000. Jag har ju råd, men jag vet inte om jag vill ta mig råd. Dörr eller vägg? Vi ska ha vägg. Okej, okay, 24 000. 12 000, det är bättre. Det är mycket bättre. Det är de här priserna vi vill ligga i. Fast å andra sidan så tänker jag väl som så att när man bygger ett lyxhus, ett lyxmansion som det här också är, då kanske det kostar. Det är ju faktiskt så, va? Oh, gaming computer. Det är klart vi ska gå på den. Åh, oh, kolla på det här. Nice! Det här rummet var ju det jag skulle vilja ha köpt först. Ja, vi måste ju lägga pengarna här. Vi ska lätt köpa tak, vi ska köpa beanbags. Okej, en dörr kan vi ju faktiskt ha råd med. Vi har dubbeldörrar. Såklart att vi har det, för vet ni vad? Dubbeldörrar behövs ju, för det viktigaste rummet är gamingrummet. Och kanske ha en liten tv på sidan om, där man kan se någon som bryter sig in i vårat valv som vanligt. Okej, nu har vi råd hörni. Vi måste slutföra. Boom! Tak, så nu kan vi sätta oss och gamea. Vi behöver inte göra någonting mer. Vi struntar i att fixa resten nu. Vi sätter oss och så bara gamear vi Roblox, hörni. Kolla på det här. Vi gör som så. Oh, vi har neon i taket också. Oh my god. Och vi har ljudplattorna här. Så vi ska sitta här och så kan vi spela Xbox eller någonting här. Och så har vi våran härliga setup och fortsätta gamea. Jag egentligen känns som att jag struntar i att det är liksom hål och inget tak. Vi har gamingrummet klart. Hade jag dock fått bestämt själv så hade jag gjort det ännu större, det här gamingrummet. Men strunt samma. 3 weeks later. 15 timmar senare hörni. Nu har jag låtit det här stå och ticka. Så nu ska vi ha råd att bara kunna bomba på här nu. Så som vi ser, det som tidigare bara var dörrar och hängande saker i luften har nu blivit till 2 små rum. Och då har vi alltså sovrum här i med tv. Vi har vår egna lilla terrass. Med solstolar här ute. Det blir typ som hotellrum där nästan. Så vi antar att vi får ett nytt rum nu. Kommer det vara likadant eller kommer det vara någonting annat? Det känns som att det är större. Det här kanske är lyxrummet. Eller jag vet inte. Om de andra två var gästrum så är det här huvudrummet på tredje våningen. Så vi fixar tak, golv, lysen och ett bord. Ja, men det här är ganska schysst. Då kan man liksom gå in och sova här. Fast dock är det dumt att ha sovrummet precis bredvid gamingrummet. För det är ju här man sitter och skriker när man sitter och gamar. För att det går så bra. Kanske, vad vet jag. Åh, kolla! Här kommer duschen som jag har väntat på. Oh my god, den är hur stor som helst.
Ah, ja, nu kan jag inte klaga på små badrum längre. För kolla på det här. Alltså det här är det största jag sett. Va? Ah, ja, så det här har vi typ som ett eget, nästan som ett eget badhus skulle jag säga. Kolla på den här duschen, det är absolut största sätt. Dock så skulle jag vilja haft ett lite större badkar. Men man kan inte få allt här i livet. Så här mycket har vi byggt i det här sovrummet. Vi har det mesta klart. Men vi ser 162 000 för tak. Och för den här väggen är det 90 000. Ah, det är dyrt att bygga hus. Så jag tänker att vi fortsätter med det här så länge och ser om det kanske kan bli lite billigare att ta den här sidan. Det verkar som att vi har lite bättre pris på grejerna här. Oh, man skulle, om man var riktigt duktig och kunde hoppa långt. Lite farligt för man har ju den här runden. Men skulle man kunna göra ett svandyk ner i poolen härifrån. Även fast man inte får hålla på så skulle man kunna göra det. Och där. Bläm. Men vänta, det är ju fortfarande. Okej, vi fick lite tak. Så antar att vi nästa vid ljusen. Då kommer vi få resterande tak till. Fast det var ganska nice med att solen lyste in här. Mm. Kom igen nu, kom igen. Jag vill ha. 63 bättre. Ja, där. Yay! Så nu har vi fixat lysen. Ja, det skulle vara öppet. Så det är någon form av soldäck där. Så man kan sitta och kolla på TV utomhus. Perfekt. För då har vi vår lilla solskydd här också. Det här taket som jag inte ens kan uttala. Men hörni, vi behöver ju också fixa här inne. Vi har en våning till ändå. Va? Nej, det är inte sant. Har vi ännu? Vi har en våning 4. Jag trodde det bara var 3 våningar. Oh my god. Alltså hur högt kommer det här bli egentligen? Om vi tittar på våran granne. Den där har ju, det måste vara på den våning vi är. Så frågan är om det här är högsta våningen. Eller om det finns en våning till. Ni som tittar och har spelat ut det här spelet. Skriv en kommentar om ni vet hur många våningar det är i den här Mansion Tycoon. Ja, men vänta. Ska vi göra en garderob på 4:e våningen? Det är ju inte klokt. Åh, men det här var dock nice. En schysst liten brasa som vi kan ta och värma oss vid. Och en säng för 144 000. Jag hoppas att den här sängen är stor. Jag skulle vilja tro det i alla fall. Det känns som att den ska vara det. Boom! Okej, det här, det är en master bedroom. Det här är en säng för mig. Så att, som ni ser hörni, det är enormt stort det här spelet. Så att vi har en hel del knappar kvar att fixa, tänker jag. Vad är det här då? Buskar för 95 000. Och vi har inte ens börjat på våran källarvåningen. Det här är hur stort som helst. Alltså kolla på det här. Vi har hur mycket som helst kvar att göra. Vi måste hugga i med hårdhandskarna. Jag börjar förstå nu. För här är alltså ingången till master bedroom. Det största, fetaste, lyxigaste sovrummet av dem alla. Och det här tillhör ju det också. Eftersom det där är en separat dörr så du kan låsa. Så att du har då ditt egna lilla TV-rum slash, jag vet inte vad det här är, med säng, jättefet TV, uteplats. Vi har ju nu också lysen, en egen walk-in closet och en egen toalett och dusch. Så det här är, kan man säga, husets hjärta. Det är här ägaren bor. Jag förstår varför du hade varit ett öppet här. Jag trodde att det skulle vara öppet för soltak, men det var det inte hörni. Men vi har ju också nu vidare att vi måste fortsätta bygga upp. Jag vet inte om det här är sista våningen. Det här är absolut utan tvekan den största tycoonen jag någonsin spelat. Helikopter. Oh my god. Ska vi bränna 3 miljoner på en helikopter? Ja, vi måste göra det hörni. Boom! Så kolla på det här. Vi måste testa den. Åh, nice. Vänta, jag vill ha en röd helikopter såklart. Så, men har inte jag? Jo, VIP. VIP colors. Åh, nice. Vi kan ut och flyga. Åh, vad sakta det gick dock. Men ja. Men vänta, vad händer om jag bara hoppar ut? Jag har missat att vi ska uppträda också. Vi har ju som sagt lite kvar i källaren att fixa också. Jag ska bara dubbelkolla här nu. Alltså det kommer inte räcka långt alls. Okej, vi tar en vägg. Vi tar en dörr. Vi måste ju ta lite schysst. Ta inte ett screenshot på den här. Okej, jag förstår. Okej, 200 000 för lysen.
Vad kommer mer vara här? Vi har en dörr här också. Ah, ja, vi bara bombar på här nu. Vi tänker att vi kanske ska gå in här. Vad är det för någonting då? Dörr. Vatten för 100 000. Okej. Åh, ett akvarium. Vi kommer att ha ett eget akvarium, hörni. Oh my god. Okej, jag gör så. Jag kommer köpa akvariet. Sen kommer jag faktiskt ta avrunda videon. För att vi har varken tid eller råd att låsa upp allt det här nu. Det var lite mer större och lite mäckigare än vad jag hade trott att det skulle kunna vara. Men, hörni, vill ni se en fortsättning? Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Eller ska vi ge oss nu? Det är upp till er. Det är ni som avgör. Ha det så bra nu, hörni. Så ses vi i nästa video. Efter akvariet kommer nu. Oh my god, dude.